Plopp. Jävlar! My FPC is over 9000! Ja, precis! David och mera! Okej, här har jag massvis med iron. Och jag har inte riktigt over 9000, men mer typ... Over 600! Under 9000! Jesus Christ, what's the FPS level? It's under 9000! Oh, vi behöver någon som animerar det åt oss nu. Det är synd att vi inte har någon som kan rita. Ja. Så vi kan ha såna här små sketcher. Jag vill lära mig rita riktigt snyggt. Och så kan jag inte det. Det är för dåligt. Oj, du har satt upp en stort... Det var ju väldigt mycket iron. Jag vet, det är väldigt mycket iron här. Ut och leta, killar. Killar, jag har med sån här Battles of Enchanting. Johan vill ha dem. Battles of Enchanting? Ja, precis. Enchanting. Man måste säga det så, annars blir det. Jag har två levelar, så ni kan ta det. Ja, jag har också två levelar. Kan jag få typ lite sticks? Har ni inget trä? Knappt, jag har fyra plankor. Men då kunde du ju en crafting table. Ja, och så kunde jag inte gjort Alex en pickaxe. Alex, här har du två pinnar. Ja, tack. Jag vill gärna spara det till fuck. Får jag göra en iron pickaxe? Det kan jag kan. Jo, du kan. Eller nog göra. Jag tänker göra en breastplate. Och ett svärd. Thank you very much. Alla står för sina egna utrustning. Men vad fan, nu har alla iron försvunnit, ja fan. Du, jag trodde du bara stod och plockade. Ja, nej, det var Johan. Ja, jag skyllde allt på mig nu, va? Jag har ju plockat in i helvete ju. Ja, det är wines. Wines. Om någon ger mig en iron bit så kan jag göra ett svärd till dig, Alex. Ge mig en iron bit. Okej, vänta lite. Quip. Quip. Alex, iron svärd. Jag måste, fan, det är inga jävla ironbitar kvar. Hur mycket iron har vi kvar? Yes. Jag måste ha tre bitar till. Snor alla bitar! Jag ska göra en minecart, bara för det. Nej, det är... Vi ska komma där och bara spotta ut minecarts för alla. Titta, vi har iron. Så nu kan jag ha en breastplate också. Living in a first world society. Mer iron åt folket. Mer iron åt Alex. Nu då säger jag att jag inte... Gang dra Alex, nu allt iron. Mina ungar. So gangsta. I died from fire. Fan. I died from fire. Det är jättemånga som gör det. Det är alltid någon i varje match som ska göra det, eller hur? Jag har mest iron urrustning. Urrustning. Nej, no, du är mest. Det betyder bara att du är girig. Ja. Girig. Eller så är det att jag har snabbast reaktioner. Alltså, vad fan, jag hade precis 6 stycken iron så bara försvinner hälften. För girig mannen är borta. Ge mig alla iron. Okej, nu är jag. Du har gjort tools också. Ja. Jävla Johan. Ja, han är en jävla as. Här Alex, får du min iron bit. Det jag gav jag till dig. Nej. Jo. Gjorde du? Ja. Mer iron, Johan. Skaffa mer iron. Ja. Mer Alex kan få en rustning. Här är Johan. Alex, där. Gör en hjälp. Okay. Skaffa mer! Tjas! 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 Okej, ska vi göra ett... Nej, nu fan, har jag utforskat allt det här. Ja, men mer. Skaffa mer. Har vi gjort av med 64 iron? Yep. Holy mother... Det kostar... En rustning kostar 27. Jag vet. 24. 4. Ja, jag vet inte, jag skulle göra en pickaxe och så. Fast det hade jag redan gjort, så det var inget. Det står en ugn här. Vi kanske ska skaffa en kista. Varför är det? Du har som har TNT, faktiskt. Du kan inte ta bort dem.
Oh, nej, du killar, det har börjat. Oj. Oj. Det är så här vi vinner, vi bara Här David, ifall du blir hungrig sen. Och Alex. Nej men Alex, ses här. Ta er upp nu. Jag fick ett bröd. Ja, så att ni kan ta er upp. Nej. Ja. Alltid. Vi kanske skulle ha enchantat lite saker. Vänta, här borta är en kan inte. Va? Ja, jag vet. Men Alex, vi måste börja röra oss uppåt. Röra oss vertikalt. Yeah. Up, up we go. Down, down we. Inte jag fly. Okej. Okay. Där det inte är upplyst nu borde det vara. Vi ska gå. Va, hur mycket... Vart är du på väg, Johan? Gillat bröd. Jag... Vänta, ni kom inte in här, eller hur? Ni kom in... We're lost! Lost in translation. Nej, det tog det hit. Hitåt, upp. Ja... Följ mig. Följ Jesus. David. Ena sekunden ser jag Davids namn. Du är almighty leader. Hur mycket healat på? Great leader, 2,5. Okej, okay, då är jag körd. Nej, jag äter det. Noms. Nej, hjärta. Eller... Men Alex, vi ska plundra nu. Ifall du vill ha så har du här. Nice. Du hör det till sen. Nej men alltså ät det för... Men om du inte är hungrig 2,5 så är det ingen du äter. Ja precis, du ringer med. Ja, så du var inte, jaha. Nej jag hade ett, jag har en hunger nu mindre. Än vad jag egentligen ska ha. Så jag är lite hungrig men ändå inte vrålhungrig. Alltså David, hur går det? Ät! Stå inte tid för att äta! Nej. Nej men Alex, seriöst Alex. Jag försöker komma någonstans. Ja men Livet. Johan är i vägen, så jag ser inte någonting. Bara sätt en fackla. Nej, or inte don't. Till mig. Jag är inte till mig snabbt. Alltså detta är så jäkla ineffektivt. David, vi måste upp. Nej men jag jobbar på det. Var beredda med svärdet, mina små pojkar. Det är röda typer där borta. Det är bara blåa kvar. Titta, nu kommer de, nu kommer de, de kommer, de hoppar in nu. De hoppar in i hålet. Killar, upp! Nej, de kommer nu. Upp! Han är här! No Brian. Legend eller vad han heter. Han är Hero Brian! Hjälp mig killar och hjälp mig. Jag är på väg David. Jag är på väg. Hjälp mig, ni hjälper inte mig. Jo, jag hjälper dig. Fan, jag tar han. Douchebagsen hade ju fucking gjort ett hål till mig. Tack, han gav mig speed potion. Jo, Alex, ta killen med pilbågen. Jag ska. David, bakom dig! David, bakom dig! Top on the focus! Han är död! Yes, jag tog han. Han har tripwires, han har cookies. Jag vet inte hans jävla rustning. Han har splash potion of swiftness. Ah, David. What the fuck? Vi vann! Vi vann, killar. Vi vann. Erik, vill du vara med? Ja. Eller ska vi köra någonting annat? Vi kör någonting annat. Vi kör en till match, sen kör vi något annat. Mm. Vänta lite. Okay. Vad fick, hur mycket poäng fick vi nu? Vänta lite. Jag fick 40 poäng. Jag vet inte vad man kan köpa. The walls. Okej, okay, alla samlas vid you know where. Jag har 30. Oh Johan, den har ju, den har bara 19 iridium plates kvar. Ah. Jo. Kom igen nu. Hur många är det kvar, sa du? 19. Har den gjort? Den har gjort typ... 5 stycken. Eller nej? Nej. Den har gjort... 14. 14. Oj. På hur länge? Typ 2 timmar. Sen vi börjar spela. Come on. Nej, det är 12 sen vi började. Alltså killar, var är ni? Jag ser bara Alex här. Nej, jag är med Erik. Jag är med Erik. Men kom igen, kom hit. Jag är med Erik. Erik. Vad gör ni där borta killar? Kom hit bort, jag ser det. Borat där. Alex, Erik sprang förbi oss. Va? Vi står här på... Podiet. Okej, vi tar vänster sida. Okej, killar. Let's turn on them! Nej, det gick inte. Vilken ska vi... okej. Mitten, denna! Ja, den där, jag ser den. Nedden!
Ni ser den? Ja. Det är något different spawn. Okej, team green. Team green. You are now in the green team. It's already full. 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 Här kommer den här brinna. Yeah, men se växthuset, Johan. Du, Johan. Shit. Ja, vad? Du tar växthuset. Ja, jag tar växthuset. Försök joina team green. Ja, jag är team green. Juhu. David, du får ju anstränga dig lite nu. Kom med i team green. Jag spammar ju det till exempel. Det syns att man kan... It's already full. Okej, det är alltså ganska läskigt ut. Men ta ett annat... Vänta, team... Nej, men det är skitsamma. Det beror på hur många spelare som är inne. Man kan liksom inte vara fyra spelare igen och... Eller borde gå. Jo, fem kan man vara en. Man kan vara fem, men vi är inte tillräckligt många spelare inne just nu. Så David, du får bara... David, du får bara... Ja, precis. Bara sitta och spamma det. Tills du kommer in. Nej. Erik, är du med i det? Ja. Hej, Erik. Hej. Hur ska man få tools här? Du gör dem. Jo, men vad ska du få trä ifrån? Växthuset. Jag tar växthuset. Nej, det är inte trä. Nej. Nej, träet är ju... Det finns ju ett trä också, väl? Ja, men det är ju gjort av soul sand. Är det? Jaha. Men David, är du med i team green? Nej. Spammar du då? Jag gör det. Bra. Någon joina. Så nu får du komma in. Nej, David. You are now in the green team. Yes, okej. Okay. Alla är green team nu då. Men Johan, du satsar på växthuset och får dig allting. Ja. Vi andra försöker hitta någon planka. Nu kommer det nog inte bli någon annan i vårt lag, tror jag. Vi är rätt många i vårt lag. Vi är fyra. Ja, en till kan det. Ja, en till, men jag tror inte det. Sigge, skrytmonster. Det kan vara sex stycken i varje lag. Om det är 24 som spelar. Ja, det är klart, men... Vi behöver inte tänka på de andra. Vänta, vem var det som var skrytmonster? Hypixel, ser du? Det är ett stort svär där med Hypixel på det. Ja, ja. Skrytmons. Ja, Johan, jag har gjort ett nytt forum. Och jag funderar på att göra om ert forum till samma sorts forum. Ja, gör det. Där hör ni allihopa på YouTube. Nytt forum, wow! Som kan bli bombarderat, wow! Nej, för att jag blockerar alla ryska IPs och... ja, gör det! Blockerar allt som inte är från Sverige, i princip. Ja, problemet är att det är ganska svårt att veta eftersom att IPs kan variera. Det där ser ganska... Men jag, ungefär, jag ska försöka. Titta, han ser riktigt badass ut. Han stod där helt stilla. Titta, jag är en staty. Ni ska också stå så. Men det här är min då. Jag är riktigt badass. Alla inte har såna positioner. Kiro habla espanol. Vem pratar spanska? Jag vill inte eller kan inte. Si. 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 No. Alejandro. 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 Johan, spelar du in just nu? Eller, jag spelar in. Alejandro. Espanol. Me habla. Kan inte säga något sånt riktigt avancerat, som är helt så väldigt konstigt. Det där är ju riktigt avancerat. Ja, det behövs 30 sekunder och killar, vi måste dö! Mia och Erik. Johan, du vet vad du ska göra. Me gusta! Fantastico! Me gusta. Me just. Me gust. También. Me gusta también. Och 20 spelare. Fotboll i... i Minecraft. Det är bara det jag kan säga på smart. Så. Okej, det är bara vi. Nej, och så är det han. Coola killen. Åh, det är Dream Team. Det är Dream Team.